Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till Rollercoaster. Och äntligen så har jag lyckats bygga klart den här den blåa saken, vad det nu är. Jag tyckte det blev rätt snyggt faktiskt. Nu måste den vara över 610 meter. Men jag har inte kunnat bygga klart den för det kostade 800 spänn. Men jag är snart där, jag bara sitter och väntar lite. Och sen när jag öppnat den igen, då kommer pengarna bara flöda in. Så det blir bra. Information har gått sönder. Det var udda. Hur kan ett paraplystånd gå sönder är min fråga. Och varför behöver de en mekaniker för att fixa det? Så nu, äntligen! Nej, va? 800 behövde jag. Jag tänkte 700, men det... Badklädesbutik. Jaha. Jaha. Jag låste nyligen upp en annan grej med. Jag undrar vad det här var för någonting. Jag glömt bort det. Ja du, det har jag glömt bort. Nej just det, dinobörjare har jag låst upp. Så där kan jag bygga någon. Men jag kan inte bara avsluta där, för nu är den så här. Nu är den så här nu, så nu behöver jag bara... Åh, nu! Nu är den fixad. Okej. Då behöver jag bara... oj. Vi tar bort det här, så. Nu ska vi se. Den borde vara 610 nu, annars dör jag. En berg och dalbana 610. Nej, säg inte upp det min vän. Det finns mycket mer i livet, höll jag på att säga. Det gör det faktiskt. Men ändå. Hur kan det här inte vara 610 är min fråga. Fattar inte det. Magvändning behöver testas. Magvändning. Va? Va? Jaha, den här. Har den kraschat? What? Jaha, den behöver testas innan jag... Då är det bäst att testa den här och se vad som händer. Det är någonting som kraschade tydligen. Shit, vad hög volym jag har. Okej, nu är det bättre. Vad var det som kraschade? Nej, jag tror jag kollar från den här vyn istället så ser jag bättre. Vad det är. Det är ingenting här borta då. Ja. Här går fint. Här går fint. Här går fint. Fint. Eller? Vart tog du vägen? Jaha, var det här den kanske eller? Jaha. Testar vi igen då. Vart den tog vägen? Kom igen nu. Kör. Jag vill testa dig igen. Här är man nu. Så. Vad var det som hände egentligen? Måste kolla det. Den bara försvann från banan. Här åker den, fin fint. Fin fint. Så kommer de upp här bakom. Sen åker den här, vad händer här nu? What? What? Jaha, vänta nu. Det kanske är den här pelaren som är här. Vi gör så här, vi sätter en ankbuske här. Så, titta. Nu är pelaren borta. Jag tror inte det var den, men... Vad är det som händer? Testa det igen. Testa det igen. Och så åker den där, och så kan den där... Stanna. Vi ska se. Va? What? Vad händer? Här är det liksom... Vi bara gör så här och sen trycker vi på gör färdigt själv typ. Jaha, det går inte att autoslutföra. Okej, det är bara för att den är där. Nähä. Om vi gör den rak så här. Och sen gör vi en... Oj, shit, den var fel. Där. Sen där. Nej. Håller jag på med. Vi tar bort hela den här liften då, testar vi. Kanske blir bättre. Här. Ser vi så här. Så gör de. Just det, glömde bort det för ett tag hur man gjorde. Sen, nej. Så, nej. Eller. Jag glömde bort helt hur man gör det här. Jag gjorde det förut ju, men jag vet inte. Så. Sen lift ner.
Fast den ska upp, men skitsamma. Och sen... sen om den åker upp här... hur kan jag ta pengar nu plötsligt? Jag hade ju det nyss. Strange. 255 ska jag ha. Kom igen. Moriska kebaber. Det måste jag öppna, kebabkiosk. Det är ju det godaste som finns. Kebab. Okej, nu. Det här. Så. Hur gör man här då? Vi tar bort den där. Så testar vi autoslutföra. Så. Nej. 800 behöver jag. Shit, vad mycket. Ja, det är bara att vänta. Jag kan öppna den här modiska kebaben så länge. Eller jag ska börja med Dino började faktiskt. Den fick jag nyligen, så den kan vara kul att öppna. Här, Dino började. Jag ska sätta den då. Gör det. Men jag kan ju sätta... Ja, just det. Ja, men här har vi den lite. Men jag kan ju... Går det bra för delfinshowen förresten? Hej. Jag kan ju sätta en... Här. Där. Perfekt. Perfekt. Så, och så hade vi någon mer va? Så vi ska öppna drickstånd här. Krokodiljuice! Perfekt. Ett dinobureastånd och sen krokodiljuice-stånd. Ljusstånd. Oj, shit, vad hände här? Funkar det ens att köpa på den här? Det känns inte så. Ta bort den. jag slutför den här först, så har vi det färdigt. Här, där, så. Så, nej. Fortfarande. Nu. Nej. 875. Nu. Så, nu. Nu testar vi. Nu testade vi. Let's go. Okej. Så kan den så, så kan den så. Så kan den hit och sen... Va? Varför går den sönder? Vad är det som händer? Varför funkar det inte? Är det för att den går för fort kanske? Ah, vänta nu. Det kanske är därför. Måste sakta ner. Innan vi kommer fram. Eller? Jag är förvirrad. Varför går den sönder här? För jag... Ja. Det är svårt det här med sådana här konstiga attraktioner. Vi försöker göra det från början så mycket vi kan här. Shit, vad dåligt betyg parken fick jag plötsligt. Aj, aj, aj. Och jag behöver 800. Scheiße. Inte bra. Varför är det så lågt betyg nu då? Jag fattar inte. Alldeles nyss var det jättebra park. Vet du vad vi gör? Jag tror jag ska radera hela den här bergochdalbanan och försöka sätta ut en ny. För det går inte så bra för den här. Så, vad skönt. Och jag fick rätt mycket pengar från den, så det var gött. Oj, oj, oj. Jag måste bara sätta någon bergochdalbana här som passar in. Men det kan inte vara så svårt. Okej nu. Se här. Det fanns... Jag fick en ny här medan det inte så. Jag ska bara se vad den hette. Hängande. Jag tror det var den. Nej, eller? Golvlös var det. Golvlös. Jag tror den är rätt såhär ungefärligt god att åka. Åklängd. 600. Okej, den här passar. Så du behöver vi bara pengar för den här. Så jag behöver bara 1000 till. Det kan inte ta så lång tid. Vi kan förminska den lite. Så. Den kan vi ta bort. Den behöver vi ta där. Jag måste se till så att parken får bättre betyg så länge nu då. Jag kan sätta ut lite roligare grejer i poolen kanske. Har inte så mycket roligt här. Jag ska säga. Typ lite såhär vågmaskiner är alltid kul. Här kan vi ha en vågmaskin. Där. Nej. Jo. Där. Hur mycket kostar de? 50 spänn. Ah, ja, det är inte så farligt. Så. Bubblade lite. Eller vad heter det? Lite vågen när man kommer ut här. Lampor har vi typ. Duschar kan vara kul att ha. Lite så här hygieniskt. Och jag har en här typ.
Borde ju ha en vid ingången känns det som. Det är ju typ det normala stället att ha en dusch på. Enligt mig i alla fall. Någon gång när jag har varit och badat på sånt här ställe. Ja, så får duga. Ska se nu. Snart har jag råd. Varför sjunker betyget för? What is happening? Det borde finnas någon lista här. Eller något diagram på vad det är som händer. Tycker jag. De flesta verkar ju rätt glada. Men jag vet inte. Ekonomi. Oj, shit. Här går det ner för. Jag är inte bra på att driva en park. Kanske ni har märkt. Det är bra kö till den här i alla fall. Den verkar ju folk gilla. Snart har jag råd. Jag behöver bara lite pengar till. Så om jag ska försöka sätta den där dinobörjan någonstans då. Jag tror jag ska sätta den ungefär vid ingången här, tror jag. Ja, där har vi en dinojuice. Då kan vi sätta en dinobörja där. Eller inte dinojuice, vad säger jag? Krokodiljuice heter det. Nästan samma sak, men inte riktigt. sjukstuga tror jag inte vi har någon. Kan vi sätta ut den? Någonstans. Men varför får jag fel hela tiden? Sjukstuga ska jag. Där. Så vi kan få plats med den någonstans. Här kanske. Se här. Vad händer? Varför är den så långt uppe nu plötsligt? Där va. Så. Nu skadar sig folk inte. Och en toalett till hade också varit nice. Så ser vi på plats med det någonstans med. Typ. Kan ha en toalett här vid Parishjulet. Väldigt fint. Väldigt, väldigt vackert måste jag säga. Så här. Så där. Och så går folk ut på den här sidan och bara dör här. Det är bra. Nej men så blir det bra. Finns det mer grejer man kan ha? Finns det för mer grejer man kan ha? Nu har den gjort ett nödstopp med. Bara ryker om den. Så. Där. Har vi en sån här? Tror inte det. Sätt ut en sån. Nu funderar han på att säga upp sig med. Det är ju perfekt. Det är ju helt perfekt. Tror inte vi har en sån här. Sätt bort den där palmen och se om vi kan. Ah, gud. Av någon anledning så tänker jag att kontrolltangenten gör så att den sänks, men det gör den inte. Den typ höjer upp den till maxhöjden istället. Där! Så! Nu! Bra! Bra! Papegojballonger! Det låter ju kul. Det är klart att vi ska ha papegojballonger. Se var de kan sitta då. Den här kan jag ju kanske. Ja, men nu tryckte jag på kontroll igen. Nu har han slutat med. Perfekt. Kan inte sätta den där. Nej. Då sätter vi en sån. Se nu hur du gör det igen. där. Så. Perfekt. Papegoj. Papegojsar. Får ni papegojsar, mina barn? Undrar om det kommer någon. Jag vet inte. Ja. Nej. Pengarna bara försvinner. Vad händer? Då borde det bli mer och mer. Men då blir bara färre och färre. Vilket är dåligt för mig och för dig. Men, oj shit, jag tror inte ens jag har någon mekaniker just nu för alla typ slutade. Oj, parkvårdarna har typ slutat allihopa. Ska se var han är någonstans. Han är där, då ska vi sätta den här. Sen kan vi ta en och sätta. Kan vi köta en här? Och så kan vi köta en, kan inte köta någon här kanske? Nej, behövs inte. Han är ledsen nu. Han är riktigt ledsen. Så var han är någonstans då? Han är där. Då kan vi sätta han här kanske. Och sen en här med. Så har vi några mekaniker. Underhållare måste vi ha någon. Sån här. Panda. Jag tror man kan ändra så här vilket djur de är. Ja, det kan man. Elefant. Pumpaman. Rymdvarelse. Kababu girl. Hi. Och hyen. Nej, inte hyen. Tiger menar. Jag menar tiger. Jag får säga hyena.
Inte riktigt hygiena. Hade vi någon parkvårdare här? För här var det väldigt skitigt. Oj, förlåt. Ursäkta mig. Tror jag, här, vi sätter en till där. Så, nu blir det rent i parken. Sätt ut en till parkvårdare, tror jag. Eller en till, vad heter det? Underhållare. Kan sätta en här uppe med. Så, då blir folk glada. Gud, vad kul. Parken blir bara mindre och mindre. Eller den blir inte mindre och mindre, men besökarna blir färre och färre. Men det är typ samma sak. Kanske inte. Men ja. Kom igen nu, pengar. Jag behöver inte så mycket till. Piratsvärd har gått sönder. Låt så kul. Har ni tänkt på en grej? För ofta grejer går sönder. Gör du verkligen det i verkligheten? Det är det jag undrar. Det känns inte så, alltså. Splittrad bana. Det låter också kul. Nu funderar han på sig upp sig också. Ja, men det var hans. Men du ska få coola kläder, så du kan bara vänta. Nu är han cool. Nu behöver han inte säga upp sig. Och så kan vi tillrätt säga honom. Jag undrar vilket utav de två grejerna som gör så att han inte ser upp sig. Jag tror det. Det måste vara kläderna, tror jag. 5 minuter senare. Parkvårdare 1 har sagt upp sig. Säkert. Snart där. Jag behöver verkligen den här banan. Det kommer säkert kosta ännu mer än vad det står också. Jag lovar. Kolla här, det är alltid så. Det är alltid så. Vad har vi golvlöst där? Jag ska se här. Oj, shit, vad stor. Jäklar. Vad har vi ingången? Det har vi där. Jag vill inte ens kolla på priset än. Kommer jag behöva sätta den här? Oj, shit. Här. Så, där kommer jag behöva sätta den. 18 000! Nope. Nej, jag tror inte det. Vad jobbigt. Det måste finnas någon mer. Någon mer som inte är så jättedyr. Men ändå liksom är tillräckligt lång. Nej, den är inte tillräckligt lång. Den är ju det, men den är också lika dyr typ. Finns det ingen som är lite billigare? Splittrad bana. Det var det jag nyss fick ju. Oj, shit! 56 000! Herregud. Oh my god. Gruvbana. Gruvtåg. Halfpipebana. Vad är det här då? Den är... What? Nej, det här kan inte stämma, va? Eller? Skämtar du? Det här kan inte stämma. 610. Det här är 859 och kostar 1000. What? Det är lätt värt ett försök, liksom, om det verkligen är så. Nu blir jag rädd här. Tänk om det här är liksom... Så den vattar hela tiden, så är det den som liksom upplåser hela allt. Då tycker jag, då är det värt att ha den här lite över jorden. Se om jag kan sätta den lite så här. Nu är jag rädd. Okej, vi ska testa här. Se om det går. Så här. Det här blir väldigt konstigt kösystem det här. Men så kan vi gå där ner. Så. Och så. Så här. Jag ska sätta den så. Så här. Högst pålitlighet, vilken. Nu börjar populariteten gå upp här igen. What is happening? Så. Det blir väldigt konstig gång, känner jag. Men liksom, okej. Okay. Det duger. Vad var det för tema jag hade här? Den hade jag. Ska den gå ner så här. Och så här. Oj, shit. Fel. Ska inte alls gå ner så. Den ska jag göra så. Sen så. Sen så. Och sen så. Se hur det här blir nu.
Så gör vi den så här. Så, nu. Nu ska vi se. Nu öppnar vi den här. Det här kan bli spännande. Jag ska testa åka den med sen innan. Eller, jag öppnar den först. Det är så jobbigt att testa åka dem när man så här precis har... Eller när det är natt. För då laggar det som in i. Kul att se om det här stämmer nu. Är det ingen som vill åka min bana? Är det ingen som vill åka min bana? Kom igen, någon. Där kom en. En frivillig. Nu regnar det med. Men det gör inget. Vem är det här nu? Marina D. Marina D. Ja, men gud, den åker redan. Shit. Okej. Okay. Kanske menar att den, eftersom den åker upp och ner så här, så räknar den väl hela den här som längd. Hoppas det i alla fall. I så fall har jag tur. Ja. Det var inget märkvärdigt med den här egentligen. Shit, vad högt den går egentligen. om jag liksom tänker så här. Här är liksom ett stup typ. Tänk åka den här liksom. Jäkla. Coolt. Så är det inga så här som håller upp den heller. Ja. Får hon stå där och vänta. Synd men. Ah, kolla! Nu är det bara betygen och det som behövs. Jag är snart där. Besökare. Jag behöver bara 100 till. Kom igen nu. Soon. Kanske hinner klart det i den här delen och hoppas det. Jag vill verkligen det. Nu har vi råd att bygga något mer stort och konstigt och kul. Kan jag bygga något mer här då? Disco. Fritt fall. Åh, ny attraktion. Vilken perfekt avslutning. Jag spelar in. Se var vi den någonstans. Här, där är den. Det ser så otroligt tråkigt ut på bilden. Kolla. Var sätter vi den nu då? Det här måste vi sätta på något riktigt coolt ställe. Typ något högt ställe eller någonting. Men gud, måste det bli natt nu? Jag orkar inte det. Går det för parkbetyget? Det växer. Hela tiden. Shit, vad fort det växer. 73. Okej, kanske inte så stort då. Eller så fort. Men ändå. Jag tror vi sätter den här så kan jag bara använda den här kögången som sägs default. Så gör vi det. Se bara var den tar vägen nu. Där. Okej. Då kan vi bara typ göra sådär någonting. Sen kan vi... Hur långt upp går den egentligen? Shit. Jäklar. Oj. Vilka fallskärmshopp också. Passande. Shit, vad coolt. Vad långt upp den gick. Så man kan ändra färg med, tror jag. Här. Den ska vara vit. Och röd. Och även lite ljusblått. Okej, sen behöver vi även utgång och ingång. Vilket man gör här. Mina damer och herrar. Jag gör på den här sidan så kan man gå en stund. Så blir det lite långt att gå, men jag bryr sig. Så här någonting. Tror den är i den höjden i alla fall. Så här. Nu funderar han på att se upp sig med så här lagom till vi är färdiga typ. Då sätter vi den så den går ner. Så där någonting. Men vad händer med skylten? Ska det inte vara en sån här skylt? Det var underligt. Det brukar vara sån här skylt till. Ja. Och sen ska den... Ja men du, nej. Jaha, jag fattar. Jag tog inte kögång, jag tog vanlig gång. Oj, förlåt. Oh, jag är hemskt ledsen. Oh, förlåt. Shit. Okej. Nu slutade han med. Slutade båda två med. Shit, inte bra. Oh, ja, men jag är snart färdig. Så. För det är han på sig upp som är... vad händer? Här. Känn dig vacker. Känn dig ung.
Vi ska se här nu. Nu borde folk komma här tycker jag. Okej, vi kan ju öppna den här. Det kan ju vara smart. Jag ska teståka den faktiskt. Oj, shit. What? Jaha, den gör sån här. Går den inte högre, eller va? Skitsamma. Vi öppnar den i alla fall. Folk kanske tycker det är kul. Säger den. Åkaren. Nu behövs det bara 800 parkbetyg. Snälla, snart. 8. Men jag har ju det nu. Kom igen. Upprätthåll till minst 2 månader. Okej, okay, ja då får vi vänta lite då. Soon. So soon. It's finished. Nu börjar det komma besökare. Jag ska sätta ut lite gånglampa där känner jag. För det är lite mörkt. Det är ju lite mörkt kan man ju säga. Här kommer vi sätta ut en gånglampa. Det är en fluga på min skärm. Det kanske ni inte ser. Men ja. Ska se här. Vad behövs det mer här? Här behövs det... här behövs det lampor. Så. För på natten blir det så skumt här. Så någonting. Ska se här. Jag tror inte det... Här kan vi sätta någon med. Ja, det gjorde jag. Svingstolar har låg pålitlighet. Där, så gör vi. Nu får den hög pålitlighet igen. Kom igen nu. Hur lång tid kan det ta egentligen? 2 månader kan ju inte ta så lång tid. De här underhållarna har väl inte sagt upp sig va? Tänk om det är de som har räddat till... Åh, shit! Äntligen! Åh, shit! Alla släpper sina ballonger samtidigt! Nej, vad coolt! Kolla! Det är mina herrar och damer. Det är sann kärlek. Kolla vad coolt! Jaha, spräck. Spräck! Man kan så pausa och sen spräcka alla ballonger typ samtidigt. Se, det kommer bli ascoolt. Åh, shit. Jag kanske inte ska göra alla. Det kommer ta rätt lång tid. Okej, det var rätt fyttigt. Men gud vad coolt. Det här visste inte jag om att alla släppte ballongerna samtidigt. Jag har inte sett det förut. Kanske för att jag inte har sålt några ballonger förut kanske. Men ja, men rätt hyfsad parking ändå tycker jag. Funkar rätt bra. Det var lite tajt med ekonomin när jag på att bygga den här banan. Men sen... Alltså att den här räknas som 610, det fattar inte jag. Ja. Nu har vi bara 2-3 parker kvar tror jag. Men det blir nog fint sen. Men tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar. Nu har jag hållit på i över 30 minuter. Men hoppas det inte gjort något. Eller jag tror jag har det i alla fall. Jag vet inte. Jo men det har jag. Måste jag ha gjort. Nu funderar han på att säga upp sig. Men det får han gärna. För jag är färdig här. Så vi ska bara spara här. Det var jättesynd om det bara försvann. Nu löper vi om den här till 3. Så. Där. Så. Tack för att ni tittat. Syns vi nästa del. Så hej då.